Vart väldigt stabil här i Koh Samui inledning till den 2013-säsongen och ser bra ut också här slovenaren. Och det var inte så väldigt långt som vi kanske hade tänkt oss, men han hoppar i närheten av det Bardal gör och då är väl saken grej för oss i Norge, är det inte det? Det ska han vara, för det är i med så att det var 13,8 poäng av samma längd och detta då är Slovenia i vart fall på pallen, så får vi se vilken plats det blir. Vill ju inte tro att de som kommer efter på missar, men Slovenia vill med 135,5 meter samma som Bardal då vara förbi. Ja, tänkte Slovenia Kranic 104,5 meter i andra omgången ödla allt